Hallå där! Helt sant! Vet ni hur älgar gör när de ska göra sig attraktiva? Jo, de gräver en brunstgrop och så kissar de ner i gropen. Och sen så rullar sig älgtjuren i kisset för att lukten ska locka till sig någon att para sig med. Ja, klart. Så kan vi också göra. Gillar du också knasiga fakta? Glöm inte att gilla oss då!